från The Divine. Jag köpte in lite mer bank och så vidare. Är du där? Är du där vid, vad heter det? Jag springer iväg. Hoppa över. Vart ska han? Chilla. Gå inte så jävla nära. Ta. Ska jag köra, Janne? Eller? Vänta. Låt mig klara. LOL! Kom igen, Janne! LOL. Vidare du? Ja! Hur mycket fick du? Fan vad nice att jag såg han! Jävlar! Oh, Dragon Plate! Åh, oh, vad nice! Så jävla bra, Janne! Jag bankar sakerna. Shit! Jävlar! Så jävla nice! Åh, oh, vad jävlar! Är det han som kommer? Ja, oh, nej. Attackera han? Jo, där. Varför? Han var vände. Han säger inte ens något. Oh, hur mycket fick du, Janne? Shit! Jag vet inte. Det här kära. Alltså... Ja, jag droppar lite. Ja, det är lätt att göra. Ja, oh, men ändå. Fan, det här måste ju varit mer hur mycket som helst. Fan, vi fick DFS och grejer igår. Det här måste ju vara mer än det vi fick av Fury-killen, va? Det ligger...